Dags för trendbrott kanske. Ja, det kom ett farligt avslut och Marcus Pettersson. Håller på att rinna igenom, gör det hela vägen och vilken möjlighet. Toka dyker upp på. Toka. Ja, den är inte dålig. Titta här i mål! Det är Albin Sundgren i sin 40:e insats för BK Olympic. Vinna. Oj, oj, oj. Farligt läge och det är kvitterat. Trots manskapsövertaget för Olympic. Så hittar man in ett läge här. Mattias Zetterberg. Nästa från distans. Så det är inte alls mycket som saknas. Toka. Hon är in i straffområdet. Vunnen aktuell nu. Mubarak nu. Kan han ta sig hela vägen här? Ytterst nära. Zetterberg! BK Olympic tvingas kapitulera. Och Lund, de har vänt på den här tillställningen. Demi. Sundgren spelar in och det är en bra sådan. Tar det kort trots allt. Engbe förbi. Och in för den här möjligheten.